Nu la han sig ut med frambenet igen. Nej. Jo, han är rätt skön nu. Skynda dig. Stackars dig, Tore. Och så hemskaste människorna i världen på det här stället. Tore, vi ska träna nu. Så det kanske hade varit bra för honom att sova inne på nätterna. Så han får sova lite. Gud, vad sur han blir, drar i benen.